Jag berättade i film här nyss, inte förra filmen utan förra, att jag har lagt upp förra filmen här, men förra håller jag på att lägga upp nu, 10 minuters film ungefär. Att första sen jag körde var i brorsans Valiant då. Och då var 14, men 15 var jag nog. Och det var, så vitt jag kommer ihåg, den tredje bil jag körde. Först var Saab 9, grannens. Han hade kört i dikis någon. Så jag fick köra hem den efter att ha dragit upp den också. Så körde i en garage. Andra bilen jag körde, hade kört en hel del när jag körde brorsans Valiant. Det var våra föräldrars Ford 1700S, 69. Och sen den tredje bilen jag körde, vad jag kommer ihåg då. Det var Valianterna. Hemma på backen då, så att säga. Och det var också då den första sexan. 3,7 liter sexa i varianten. Signet 63. Hej då.